gave me meatballs. You don't still have a... Yeah. First day of Knolla. Oh! Awesome, yeah, not. Ja. Jag fick en dog, sen dog jag. Fan, du kör igenom hela. Okej. Men jag trodde också att du skulle stanna. Det är därför. Jag kommer till dig. Ah, nice. Ännu bättre, snyggt. Tydligen högst upp. Alla har det samma kärlek. Åh, en till stupe! Han bara stod där. Hur många fler finns det i detta huset? Finns det en här? Nu kommer han tillbaka. Åh, hur länge sedan jag träffade han. Nej! Jag var någon scope på min, så att det blir jobbigt att köra nu. Tycker jag är för liten. Det kommer jättemånga gubbar, jag bara får inte igen. Ja. We have the objective. Vi har objektiv, vi har fått så bra. Nu ska vi bara försöka hålla det. Jag ska smyga runt och söka. Vad är min lastbil så? Alltså den är ju min rosa. Nice. Yes, jag fick en. Medkit eller medbag, precis. Nej! Han kom bakom mig. Vänta här nu, har inte den tagit upp? Vänta, den är uppe fjälls fram, seriös. Just det, man måste ha två skärmar på det här spelet. Annars catchar den bara... denna. Sånt just nu. Så tar vi bort den. Så tar vi upp där. Nu så. Nu kapsar jag spelar. Du skjuter inte på min bil. Jag hör dig. Nu skjuter jag på dig. Bil. Din finare. Nu ska han dö. Potatis! Han var inte snäll. Nu ska jag köra med min potatisbil och sälja lite potatis. Potatisbil, om det är bara sälja potatis så gott. En glassbil. Oh, headshot, nice. Recon. Bla bla.
kommer jag med min glassbil. Och nu ska vi sälja glass. Ganska hårda glassar. Och jag skjuter ut mina glassar. Med min fina manik. Det finns ingen glassförsäljare längre. Gotcha. Finns ingen glassförsäljare längre. Du vet hur många bilar jag har spånat som är mina eller? Typ 2, 3, 5, 7, 10, I don't know. Exakt, det är så. Och man kan ju spåna i mina bilar. Det kan man. Ja, det är ganska smart. Dammit, där stod han. Mm. Eller jag kan inte spåna i bilarna nu. Jo, det kan man göra. Herregud, hur många. Får jag många XP? Får jag göra mycket XP när ni spånar i dem? Mm. Ja, lite bilar just överallt om man ska vara ärlig. Jo, jag såg det. Det är bra. Jag får bara XP hela tiden. Det är ju fett nice. Det här är min gamla bil. Bra folk spåna i min bil, för jag är bäst i laget. Det känns skönt. Jag är bäst på hela världen också. Det känns också skönt. I wonder, wonder, wonder. Ah! Okay. Öppen hela. Nej, vi kommer förlora detta. Nej. De har objektiv, vi måste ha det. YOLO swag. YOLO Anna. Jag tror jag förlorar detta, synd. I början var jag bra, nu känner jag mig dålig. Nej, men det är lugnt. Du är den som ligger högst upp. Ja. Du är ju med. Nej. Det är lugnt. Det är en stjärna till den här battlet. Ja, men det är vad jag tycker det var tre, jag tycker det gick rätt bra. Så jag var på sjätte plats, du på första plats. Det var snyggt. Close. Ska vi vara redo igen? Ja visst. Continue. Oh, jag ska bara köpa en. Säkert hon är 20 i. Så 20 nu till. Jag tror så här att Melodifestivalen börjar om 20 minuter, var det väl? Ja, precis. Ja. Det börjar av vi. Ja. Så är det. Ja. Precis. I'm ready. No, I'm not. Väldigt ready efter, okej. Då ska jag spåna massa bilar, så får jag XP igen. Spåna ena, för kan jag hoppa ut den. Beroende på vilken bana det blir. Jag spånar en bil på olika ställen. Gör det. Det är nice. Vid varje point ska en bil vara. Mm. Ja, nej, det kostar pengar att nämna om sin gubbe. Det skiter jag i. Egentligen så borde jag väl ladda min mobil. Mm. Borde jag väl också göra. Ja, 30% klarar sig till kvällen. Ja, då kan vi på ladda den. Det är ju bara mobil. Oh. Hejdå mobil, nu slänger jag ner i soptunnan. Men ja. Jag har köpt en Skushy.
En banan hade du köpt, heter det. Banan, och vänta på mig, jag kommer. Men inte min. Varför vill inte den hämta om? Det är så irriterande. Åh, tjänare. Tjänare. Ja, nu så. Jag måste göra så varje gång, okej. Nu så, jag vill köra min glassbil. Glassbil med lastbil. Upp, upp nästan. Jag är inte på han för minus om du dör honom. Tänk på det. Ah, han har på kvar. Nä, klick på F. Håll inne. Mm, fatta. Nu kollar jag på din kamera genom fönstret. Mm, det gick bra. Bästa idén kan jag inte. YOLO! Nej, tycker jag inte att det var så smått i det. Ah, någon pepprar mot mig. YOLO swag. Pressing fire! Fick jag en som du sprang förbi, han skulle döda dig annars. Tack. Nu blir jag dödad. Jag kommer med min glassbil. Jag kommer med min glassbil. Höjsan, hoppsan, fallelalle, glassbil. Nu bästa, när man festar med glassbil så festar man rejält. När man festar med glassbil så festar man rejält, precis. Oj, råkar köra även. Ja, det finns snäcka, fan för det. Nej, fick jag nästan. Jag är inte på mig, ja. Lägger du den ner? Ja, jag ligger ner. Då skjuter du när den kommer här, sätta. Eller se. Man kan inte hålla inne spring på PC, så irriterande. Man måste... Okej, det var så jobbigt. Annars ska det gå i vissa spel. Men det var inte detta. Måste jag klicka. Okej. Nej! Du väntar på mig, jag kommer bakom dig med min glassbil. Nej, då hade jag ingen glassbil. Jo, jag har en glassbil. Vänta. Det är lika snabbt med att komma dit än vad det tar för dig. Okej, okay, så jag ska bli först. Okej, okay, du kan vinna med lite, men inte så lång tid extra. Det där kommer du, ja. Kan du köpa en bättre istället? Så man kan använda den. Jag dog. Ja, det gick detta också. Nu springer jag med min glassbil. Nej, jag sitter i din glassbil och här är du inte. Glasscykel istället. Glasscykel, haha. Jag gick i skola för att bli glasscyklare. Jag gick i skola för att bli glasscyklare, det är bra det.
with you, man. Men, varför kan jag inte hoppa på den då? I'm talking with you! Okej, okay, samma. Today we go and kill all motståndare. Jag sitter fast. Sitter fast i ett hål. Inte nu längre. Har någon tagit min glattbil och kört iväg? Nej, det var ju otacksamt. Vad de har tagit 01:an som är vid vår bas från oss. Mm, och vi är till 03:an från dem nu, så det gör inget. Det är bra. Men om vi tar 01 så tar, har vi tagit alla. Ja, typ. Det är någon typ killar mig. Det var kul. Nej, det var en sovjetski. Det är någon som typ killar mig. Ja, grattis. Jag ser det. Nej, är du där, bajsa? Mm. Jag kommer till dig. Jag såg dig. Jag såg dig. Fågel! Nej, jag pjad. Om jag bara gaddackar dem jag kommer om. Snyggt. Det var snyggt skott. Oh shit. Ah, träffade han en gång i alla fall. Typ samma nästan. Jag tog nästan ett skott. Hello, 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 ja. Yeah. Tjena mig! Tjena! Med i huset, de är i huset.
Och sen fick du honom. Jag skulle ta honom. Jag är minigun, jag har headshot, headshot, headshot. Ja, ah, snyggt. Det är fortfarande 3. Akta, andra sidan. Headshot eller mig. Eller sköt med oss här. Snyggt, var försiktig då inte. Bakom mig! Jag sa det inte. Och han var svensk. Svensk soldat. Jasså. Bam bam. Fyra minuter kvar. Vi förlorar detta synd. Och kom ihåg. Man ska alltid skylla på laget och inte sig själv. Nej då. Laget är sämst och jag är bäst. De kämpar inte med det. Nej då, det ska jag inte göra. Det är inte teamwork. Jag tror på ett teamwork-laget antar jag. Det regnar hamburgare! Det där explosionen skulle du sett. Och du skulle sett när det regnar hamburgare här. Oh, nice. It's raining hamburgers. It's raining hamburgers. Nej, nej, det kommer att spela. Ja, men mina magiska krafter för att hoppa ner här. Klara det. Så var det enda deprimation nu igen. Leva. Men det är mina magiska platt. Ja, det är jag. Nej, han fick mig. Nu ska jag åka använda mina magiska krafter. Kan han spåna en bil? Nej. Nej, till att... Ja, oh, killa sig i alla fall. Döda. Ser du hur det funkar? Mina magiska krafter dödar den. Det är nice. Jag tror jag har stått här så är det hela gamet eller nog kom lite bättre. Vad är det då? Jag slog jag headshotade den min spade som jag haha nice headshotade spade kill spade kill. Jag Så här långt det har börjat. Det har börjat för några sekunder sedan. Mm, jag vet. Tack, ska vi avsluta? Nu gör vi. Tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte att lämna en stor fet like och prenumerera på kanalen.